Välkommen till Svenska kyrkans scen, Se människan. Och välkommen hit Lotta Olsson och Birgitta Westlin. Ni ska prata om på temat Mitt bland stjärnorna, en skapelseberättelse på vers. Välkomna hit. Tack så mycket. Och det är ju en tidig morgon. Och det är en fantastisk bok vi ska få möta. Och författaren Lotta Olsson, välkommen hit. Tack så mycket. Tack. Och den här boken, den är ju som en skapelsemorgon i sig helt och hållet. Ja. Nu ser jag, nu är bilderna där. Ja, men vad bra, då ser du dem då också. Då ser jag dem också, ja. Lotta, du har ju ett brett register i att vara författare. Du har skrivit mycket för barn, men till och med så som att det är den här veckan så har du din senaste vuxenroman kommit. Ja. Kan vi inte tala lite grann om den först nu bara så här? Jo, men det kan vi göra. Alltså, jag debuterade för 22 år sedan, 1994, med en sonettsamling för vuxna då. Och sen har jag, sen 94 så har jag skrivit ett antal diktsamlingar för vuxna, men också ett 30-tal barnböcker på vers och på prosa. Och den här veckan då så ger jag ut vad väl måste beskrivas som min första riktiga roman då, på Bonniers. Den heter De dödas verkliga antal, heter den. Men, så det var i tisdags, så att jag har än så länge alla recensenter varit snälla. Så att det har gått bra. Så den här veckan kan man säga, då har du varit i De dödas verkliga antal. Ja. Och så sitter vi här nu och talar om den boken som handlar om livets uppkomst och livets förunderlighet. Så är det. Ja. Så liv och död, det ryms bokstavligt talat väldigt mycket för dig. Absolut. Den här veckan. Och i mitt författarskap överhuvudtaget. Jag har ju också inte i alla mina barnböcker naturligtvis, men det finns en grundklang även i min barnverksamhet som ändå vill ta livet och litteraturen på allvar. Sen uppmärksammade både jag och Lotta när vi satt oss här nu att nästa programpunkt kommer att heta Slutet på världen som vi känner den. Så det blir verkligen de här snabba skiftningarna som är på bokmässan och som är i livet. När vi är mitt i livet så kan också det som hotar livet bara dimpa ner. Men i den här stunden håller vi oss till livet. Och ni såg här nu att vi är i rymden. Men vi kan ta den bilden som kom fram. För nu är det den första skapelsemorgonen. Och jag säger skapelsen. Och det finns där hela tiden i berättelsen. Det är ju som ett slags, det är verkligen en skapelseberättelse, men utan Gud, på det sättet att Gud aldrig formulerat ordet Gud, men han, för den som vill så finns ju Gud väldigt tydligt mellan raderna eller under texten. Men det är en hyllning till livet. Och det var så här att min jag tycker att den här ekar på något vis, men det kanske bara är mina. Ja, det är bara ni får skrika till om det låter konstigt då. Men det var så här att min mamma, för 3 år sedan så var min mamma döende i cancer. Och ett väldigt snabbt och liksom oundvikligt förlopp. Så där. Och den här texten då till boken som sen, det som blev Mitt bland stjärnor, och jag skrev den under den tiden när mamma var väldigt, väldigt sjuk. Och jag visste inte riktigt vad det var. Jag skrev det för min egen skull som någon slags hyllningssång till livet. Och ja, det blev också det sista som min mamma läste av någon av mina texter. Och jag läste det också på hennes begravning. Läste jag upp den här texten. Och då kom det fram, det var ju för vuxna människor då, framförallt på begravningen. Och då kom det fram flera och frågade sig, vad är det där för någonting? Och var kommer den texten ifrån? Och då hör jag mig själv säga att nej, men jag tror att det här kanske är en barnbok. Alltså med rätt illustratör så kan det här nog faktiskt bli för barn också. För det är ju en allålders berättelse. Men med bilder så blir det ju då barn tillvänt. Och så tog jag kontakt med Olof Landström som ju är en sån här
bilderboksnestor. Han är ju verkligen en idol för mig, har varit i alla år. Och en svårövertalad gubbe är han. Jag har försökt förr att få honom intresserad av ett samarbete, men han är väldigt sådär. Det är sällan han tackar ja till någonting. Men när jag mejlade honom den här texten så svarade han med vändande mejl att ja, det här vill jag gärna göra. Och det är ett fantastiskt skapande ni har gjort tillsammans. Jag blev så, jag är kvar i vad du berättade om dels din mammas begravning, att texterna, att du använder dem där. Och så var du så dessförinnan också, att i den här berättelsen så finns Gud mellan raderna. Och så har du använt texterna, som jag skulle säga, i min språkvärld, ett liturgiskt sammanhang, i en begravning. Och då blir de, det här visste ju inte jag när jag har läst den. Nej. För de är ju väldigt, för mig, starka i sitt språk. Du är poet. Och jag tänker just på det här, att är det så att Gud ibland blir tydligast om Gud är mellan raderna? Som ju poesin klarar av på ett sånt, eller klarar av, men visar oss. Så är det så? Jag tror absolut att det kan vara, särskilt för sådana som jag själv, som är lite, i bästa fall söndagskristna, så här, mellan varven troende och lite tvekande i tron. Då är det ju, kan man bli väldigt skrämd och avskräckt om Gud eller Jesus nämns. Men tar det till sig på ett annat sätt om det bara... Om du bara finns som ett raster under. Ja. För jag tänker just i den bilden vi fortfarande tittar på, så är den sista raden till vänster där, livet såg att det var gott. Ja, det är ju en direkt blinkning till den bibliska skapelseberättelsen. Precis. Och då, och då kanske en del skulle tänka, men varför kan man inte få säga Gud? Men det kan ju vara det här öppnandet som du talar om nu. Blinkningen gör att det är mellan raderna. Kan göra att jag kan känna att jag får finnas med. Precis, att man inte exkluderar den som kanske inte har formulerat en gudstro. Nej. Vi går vidare, det här var första skapelsedagen, säger jag. Vi vandrar vidare till nästa bild. Ja, det här är en halv bild, ska vi säga, står också, som ligger uppslag. I uppslag. Ja. Och nu har vi gått, ni såg ju att det hade varit kvar i kaosmakterna och det livet blev till. Däremellan har det krypit upp dinosaurier och flygande såna här, vad heter de? Jag vet ju inte, jag kan inte det här. Fåglar. Fåglar heter de. Jag tänkte de här evolutionära skapelsen. Jag säger evolutionära skapelsen, hörde ni? Det säger någonting om det du också gör. Du väver ihop berättelsen som vi har i Bibeln med evolutionens långa utveckling. Och här har vi nu kommit fram till hela den stora mångfalden. Ja, här räknar jag ju upp då en väldig massa djur, men också växter. Det är meloner och pelargoner och undulater och allt som finns i världen. Och det har ju varit, och det jag sa till Olof från början, att du behöver inte illustrera allt. Varenda melon behöver ju inte vara med. Liksom. Men han har verkligen satt en ära i att allt ska vara med av det som jag beskriver då. Så att här ser vi väl en surikat och en krokodil. Och här blandas ju tama djur och vilda djur. Och jag hoppat över lite de här växternas bilder. Ja. Dels för att jag också vet att du, när du skriver barnböcker, så är det ofta djuren som får en väldigt central plats. Och i den här berättelsen så är det många, många uppslag som är växterna, men framförallt djuren, innan människan mot slutet träder in. Vilken betydelse och plats har djuren för oss människor och för dig? Oj, vilken svår fråga. De har, alltså vi lever ju sida vid sida. Det finns en central tanke för mig, och som jag tror präglar hela mitt författarskap för både barn och vuxna. Det är den här känslan av att vi alla djur som människor, att vi lever i samma värld fast ändå liksom i varsin. Att min värld och min grannes värld inte nödvändigtvis är densamma. Och det blir väldigt tydligt med djuren som lever
jag menar med våra husdjur inte minst. Jag har två stycken katter, två innekatter. Och deras uppfattning om världen är ju ganska begränsad. De känner ju bara till vår lägenhet faktiskt. Förutom när de någon gång har transporterats till veterinären. Sådär. Men de vet ju inte om att det finns möss till exempel. Har de ju aldrig sett. Vi kan byta bild. Men här är ju det. Här är ju det. Mm. Också utifrån djurens perspektiv. Att de vet bara sin egen värld. Mm. Och för mig blir ju den här illustrationen också en aha. Mm. Ja, men det är ju så det är för mig också. Eller vi människor, hur mycket tänker vi utifrån djurens perspektiv? Nej. Eller hur mycket tänker jag utifrån ditt perspektiv? Nej. Det är precis det. Och det finns något, för mig så ligger i det här också något trösterikt i det att vi faktiskt, lika lite som vi vet allt om våra liksom medexisterandes respektive världar, lika lite vet vi om vad som väntar efter det här, den enda verklighet vi känner till. Mm. Och ni ser också att Lotta är poet och hela boken är skriven som, får du hjälpa mig, men visst är det sonetter det här också? Nej, det är det inte. Det är ju inte, egentligen inte viktigt, men det är skrivet på med trokéer. Heter det. Men och egentligen det är ju inte enskilda dikter utan det är ju en enda lång berättelse på vers då, eller en, som en lång sång egentligen. Ja. Är det. Mm. Det är en lång sång, en psalm, tänker jag också. Och då får du ju med den här, om ni tittar på bilden med sjöhästen och så komockan. Jag kan läsa faktiskt där också, känner jag. Då är det så här. Träden på savannen anar ingenting om frusna granar. Knappast någon sjöhäst tror på en värld där bor kor. Varje värld är lika verklig, lika olik, lika märklig. Myra, mussla, ko och gran, ingens värld är likadan. Nej. Nästa bild. Här har ju människan fötts då. Här har människan fötts. Och dessförinnan, här emellan i bilderna, så har vi haft hur det är varje människas skapelseberättelse. Mm. Jag tänker, vi har det här ifrån universum i boken. Och här träder det in några bilder innan också. Hur, när vi är det här lilla, jag ser att och vet att det finns en liten Harry där bak som är på sin första bokmässa. Ja. Och när han var här förra året, då var han i sin mammas mage. Ja. Så det är på sätt och vis den andra bokmässan. Och där är det här, och då kopplar jag till Luther. Mm. För Luther sa när man läste i katekesen att skapelseberättelsen i Bibeln, om jag ska ha den att leva med, så är det att jag tror att Gud har skapat mig. Min kropp, mina tankar, allt jag är. Så den här bilden som ju är också beroendet och närheten och tilliten när jag föds, hur utlämnad jag är. Mm. Det här blir för mig också en bild av Gud. Mm. Vad tänker du om det? Är det något som du... Det kan jag förstå att du tänker att det är absolut. Jo, men också den här, alltså i texten här så ligger ju, det är ju liksom en presentation av världen för det alldeles nya lilla barnet, och att här är havet, här är vinden och välkommen till världen. Men och, återigen då en väldigt central tanke att liksom allas värld är alltid ny, att det är alltid första gången liksom som ett liv blir till. Ja. Och om jag vet om hur min egen livsvärld är nödvändig för mig och hur stor den är för mig. Mm. Jag tänker på det här med livsvärdarna igen, de här kloten. Vad händer om jag också kan på djupet förstå att allas värld är lika stor och lika ny? Mm. Det skulle bli en bättre värld. Om fler kunde omfamna den tanken eller förstå det. Ja. Mm.
Och den bättre världen, om vi omfattar det, det är mycket av det som också finns i hela boken. Det är väldigt mycket av det förunderliga och det goda och det vi kan skapa tillsammans. Det här mörka kaoset som var i början med när vi också pratade om begravningen och döden. Det är inte så närvarande i boken. Nej, det är en väldigt ljus, tycker jag. En väldigt ljus och hoppingivande bok. Är det något medvetet hos dig? Att vi pratar ju om att både livet och döden finns med här. Men i denna är det väldigt mycket livet. Det är väldigt medvetet. Och det var ju i den känsla jag var, tror jag, då, med i sorgen över min mammas förestående död. Så kunde jag ändå få tag i en väldigt... känsla av tacksamhet över det liv som ändå blir både hennes och jag menar att hon ändå var den människa som har satt mig till världen dessutom. Det blir ju väldigt symboliskt och väldigt starkt och därför så blev det ganska naturligt att det blev en texten utvecklade sig till en hyllning till livet, ett tack till min mamma egentligen, tack för att jag får vara med om detta. Jag får också en association till Erik Lindorm, som är en dikt som väldigt många familjer väljer vid dop. Det här att vad som händer om jag får nåden att vara förälder, när jag möter barnets blick. Och så är den sista strofen där, tror jag. Jag väntade nog miljoner år på denna enda minut. Just det. Att vad livet kan vara. Och det tror jag att vi kan... och erfara, vare sig vi blir biologiska föräldrar eller ej. Men det där ögonblicket, ett skapelseögonblick som kan uppstå hela tiden. Ja, nu blev det jag som talar om för dig det här. Vi kan ta den sista bilden här. Däremellan har det varit en bild om den kulturella världen. Ja, just det. Jag har lyckats få med också. Ja, den har du också fått med. Och jag tänkte att vi ändå nu får ta och sluta med den här världen vi har och orden vi har. Du är ju en ordens mästarinna. Ja. Du är ju det verkligen. Tack. Ja. Och så tänker jag samtidigt så är vi ju alla ordanvändare och skapar våra liv. Bara genom språket. Vi kan inte gå utanför det. Nej, det är ju som jag ser det djupast mänskliga. Liksom, eller det som kanske mest skiljer oss från de andra levande varelserna. Då, detta att vi formulerar vår värld. Eller att världen i någon mening ju faktiskt blir till när vi namnger den. Eller när vi beskriver den. Så. Och vad händer om vi då... Man pratar ju om ibland när folk blir för... De förlorar sina språk eller blir berövade sina språk. Vad händer med oss om vi känner oss berövade? Nej, vad händer? Vi förlorar ju en betydande del av vår mänsklighet, av vårt människovärde. Jag skulle vilja be dig, Lotta, det sista nu, att om du kan tänka dig att läsa det vi ser, de orden och sen det som är de allra sista orden. Du menar så att läsa det som står precis, här? Precis, och sen den andra sista sidan. Ja, absolut. Så får det bli Men det blir en bra slutpunkten i vårt samtal. Bra. Just det. Här är orden som kan skildra allt vi ser, förstärka, mildra. Ord till gräl och poesi. Där de är också vi. Vi, i mörka rymden bor vi. Somligt vet vi, mycket tror vi. Allt som föds är alltid först. Allas värld är alltid störst. Tack ska ni ha. Tack, Lotta. Thank you.